Ni nästan fördubblade vinsten i kvartalet om man jämför med samma period i fjol. Vad är det som gör att det går så bra? Ja, det är framförallt bostadsverksamheten som har lyft sig jämfört med sex månaders rapport, eller sex månaders perioden ett år tillbaka. Och då är det, I den så är det framförallt Sverige som går bra. Vad tror du om efterfrågan i Sverige framåt? Jag tror att den underliggande marknaden i Sverige och på bostadsefterfrågan bostads i Sverige den kommer att fortsätta att vara god. Därför att människor flyttar in. Man flyttar från landsorten in till storstäderna. Man flyttar in från utlandet och vi har en befolkningsökning i Sverige. Och vi har byggt alldeles för lite bostäder historiskt. Så att det är det som egentligen driver på det här. och Det här kommer att fortsätta under en längre period framöver. De svenska politikerna överträffar varandra med löften om nya bostäder. Kan de här löfterna infrias? eller Vad behövs för att de ska bli verklighet? Alltså Politikerna behöver verkligen jobba på att avreglera den här marknaden. Och den tidigare regeringen tog fram en mängd olika små förslag om att underlätta regelverket runt det här. Och här behöver man verkligen fortsätta på den vägen. Och det är viktigt. Samtidigt är det så att det är brist på mark och det är brist på bra lägen för bostäder i storstadsregionerna. Och Det som behöver komma fram där det är nämligen utbyggnad av infrastruktur. För att om man bygger ut infrastrukturen då kan man också bygga bostäder på andra områden. Det är inte avståndet i kilometer som räknas mellan, som är viktigt mellan bostad och arbete. Utan hur lång tid tar det? Och här behöver man faktiskt göra någonting åt infrastrukturen. Det skulle kunna lösa upp och verkligen göra någonting åt bostadsbristen i Sverige. Apropå infrastruktur, men om vi går över till USA. Där har det varit mycket diskussioner kring finansieringen av motorvägar. Hur påverkar det investeringarna i landet? Skulle du säga? Ja, det är en enorm, enormt behov av att bygga ut på infrastruktursidan i USA. Och det, pengarna räcker helt enkelt inte till om vi tittar på hur det, om det ska finansieras på den traditionella skattesedeln. Det som man normalt gör. Eh, och Det har man ju insett i USA, i väldigt många av staterna. Så att, eh, man har nu börjat jobba med eh, privata investeringar, alltså det som vi kallar för OPS i Sverige, eller PPP där borta. Eh, och vi ser nu ett stort antal med projekt eh, på infrastruktursidan eh, där det kommer att vara den här typen av finansiering. Eh, det här har också börjat förflytta sig över innanför andra typer av offentliga investeringar, typ flygplatser och terminaler. Eh, så att, eh, det här kommer där borta och vi tänker att vara med på det. Jo, och ni, är ju med. ni har ju eh, kramat hem ett flertal stora ordrar, bland annat eh, lagardia terminalen i New York, eh, ett sjukhus i samma stad, flera kontorsfastigheter. Hur ser ni på orderingången framöver i USA? Den underliggande marknaden i USA är oförändrat god. Det är mycket projekt som kommer ut på infrastruktur, som kommer ut innanför sjukvårdssektorn. Det behöver byggas mycket sjukhus. Det behöver göras mycket innanför flygplatser. De har varit underinvesterade under en ganska lång tid. Det här är ju sektorer som vi satsar på och som vi kommer att vara med och tävla inom. Men det man ska komma ihåg i det här det är ju att det är inte bara vi som ser det här utan det är ju många stora byggbolag som är med och tävlar så konkurrensen är tuff. I veckan sålde ni er verksamhet inom drift och underhåll i Argentina. Hur kommer det sig att ni inte väljer att satsa mer där? Det har varit en ganska liten del den har, utav den totala verksamheten i Skanska. Den har kämpat med dålig lönsamhet, vi har förlorat pengar där. Och dessutom så är ju marknaden behäftad med dålig transparens. Och de, här sammantagande faktorerna, de här sammanlagda faktorerna innebär inneburit att vi bestämde oss för ett år sedan lite drygt att vi kommer att gå ur det här. Så vi, vi säljer olika delar. Vi kommer att avveckla och bygga färdigt en del projekt i egen regi. Och vi räknar med att vid årets slut så kommer vi inte ha mycket verksamhet kvar där, i totalt sett i hela Latinamerika. Och om vi går in på Europa, hur ser efterfrågan ut där? Förhållandevis god, skulle jag vilja säga överlag. Vi påverkas ju inte av Greklands-oron. Vi har ju ingen verksamhet där nere eller de närliggande länderna. Storbritannien, där har ju marknaden verkligen vänt upp och i Centraleuropa med Polen och Tjeckien där ser vi också, har vi också positiva vibbar i marknaden. Norden Eh, överlag bra, skulle jag vilja säga. Men det skiljer sig. Eh, Sverige är väldigt starkt. Däremot är Finland eh, trögt. Och det hänger samman med att den underliggande ekonomin där är, är eh, dålig. Eh, och, eh, man är ju egentligen har ju varit i recensionen och har egentligen inte vaknat till liv efter detta. och Det här slår ju då på bygginvesteringarna. I Norge eh, där, där är det ju en, kan man säga, en blandad bild där Det låga oljepriset har slagit på, tidigare, på den direkta oljerelaterade delen av ekonomin. Men det här börjar nu också komma in på fastlandsekonomin. Så här är det en ganska blandad bild i Norge. Och det hänger samman naturligtvis med deras oljeberoende. Det pratas om att det behövs stora investeringspaket för att få igång konjunkturen i Europa. Hur ser du på det? Det är väldigt tydligt. och Här satsas det ju mycket från, från EU-fonderna. Vi ser ju att det går framförallt in i länder som Polen och Tjeckien. De får ju en stor del av de fonderade medlen där. och Det hjälper ju på den delen av marknaden. Men totalt sett så räcker inte det. Och en del regeringar har ju börjat inse det och jobbar då med OPS. alltså... Privatfinansiering ihop med, med, med kanske offentliga inrättningar och offentliga medel. också. Ett land som Norge, som faktiskt har en hel del medel och skulle kunna satsa från sina oljefonder. De har beslutat sig för att de kommer att göra ett antal stora investeringar på infrastruktursidan med privata medel. Så att Där börjar det så att säga, öppna upp. I Sverige är det trögt. Det finns, Möjligtvis en viss öppning för att man skulle kunna tänkas göra ett, ett undantag här. Men, och här skulle det behövas göras mer. Du nämnde Tjeckien. Tidigare i år anklagades ni för mutor där samt mutor och delaktighet i kartellbildning i Brasilien. Vad säger du om de anklagelserna? Ja, det är klart att det är jobbigt när vi blir anklagade för, för att vara involverade i, i etiska övertramp. Och Det här är ju någonting som vi tar extremt allvarligt. Vi har ju satt igång ett antal egna oberoende utredningar för att verkligen gå till botten på detta. Och vi har den, de här frågorna med etik. Det är verkligen högst upp på, våran, högt upp på våran dagordning. Vi jobbar väldigt mycket med detta. Hur har de här anklagelserna påverkat er? Det är klart att det, det, det blir jobbigt när, när vi ser att, att vi, vi blir nämnda i de här sammanhangen. Vi fortsätter att jobba med de här frågeställningarna. Vi lyfter upp det högt uppe på, ag högt uppe på agendan och ser till att vi har transparens i vår verksamhet. Tack så mycket. Tack så du ha.